Sen är Lars Fältman ifrån Ludvika som jagar nu på andra platsen med sin Opel Corsa. Ska vi se här då? Jaha, ska vi se här då? Det var väldigt dammhåll där. Men nu leder du ut sen. Hans Johansson drar under före Lasse Fältman. Och där kommer en liten lucka av Fältman upp i ledningen. Lasse Fältman ifrån Ludvika nu upp i ledningen med sin Opel Corsa. Han kommer att vinna i sitt, han går där på